Och den här är lite pinsam. Du vet så här, man har sett så här, jag var på den tiden jag var singel. Jag var på ett gig, ganska så här finklädd, och så hade jag på mig så här, som ett hold-in strumpbyxor som liksom trycker ihop magen så här. Och så känner man så här, gud, åh, jag är jätte... skulle vilja släppa väder. Men man håller sig ju liksom så här. Och så bara, och så passar man på, och så börjar så här bakgrundsmusiken, sorlet stiger så här, och så tänker jag släpper en liten smygare, tänkte jag liksom. Och så, ni vet att man har på sig sådana där strumpbyxor, så kan ju som skinkorna vara lite ihopklämda. Så att då jag liksom ska börja släppa en smygare, så bara, och alla tittar på mig, och jag ska liksom rädda upp situationen, så jag bara, tutsa stjärten! Det var en epic fail. Det blev ingen ligga den kvällen, kan jag säga.